Tjena, Marcus Eriksson här, 26 år gammal och med i det svenska Davis Cup-laget som ska spela här i Båstad. Att få vara med i Davis Cup och representera Sverige är ju det största man kan vara med om, och nu här på svensk mark i en klassisk stad som Båstad, det är fantastiskt. Jag tycker att ni ska komma och kolla på Sverige möter Holland här i en klassisk stad som Båstad. Det kommer bli tennis i världsklass och jag hoppas på ett jävla tryck från läktaren. Kom och kolla.